Ja, då ska vi se vad den här går för. Vi börjar med att fylla på vatten där. Fyra deciliter ska det vara. Och kranen stängd. Ja, perfekt. Så där, nu är kaffet ihällt också och det är på gång. Det går inte fort direkt. Så, nu har det gått en liten stund här. Och nu börjar det hända grejer. Oj, det gick lite fortare än vad jag trodde. Ja. Så där, nu har jag varit och hämtat mig en kopp och det är dags för provsmakning. Jag tror man får öppna lite där uppe. Så, då ska vi se. Ja, det var inte dumt.